allihopa, tack för att ni kollar in den här videon. Som sagt så kommer den här videon handla om en Q&A som ni redan ser i titeln. Och igår så hade jag en frågestund där ni fick fråga några frågor som ni ville att jag skulle besvara i den här videon. Och jag valde ut 10 frågor som jag tänkte svara på. Men min tjejkompis Denise sitter här bakom kameran och kommer läsa upp de här frågorna för mig. Som jag kommer svara på då. Och ja, jag är lite nervös för att det här är ju min första video på kanalen och ja, men ni förstår det redan. Så alltså, ja, ni behöver inte typ skriva så här, men gud vad stel hon är. För ja, det är ganska stelt första gången man spelar in en video. Ah, ja. Nu fortsätter vi till frågorna. Nu börjar med frågorna, tack. Okej. Okay. Vad fick dig att börja med YouTube och vad är dina planer, framtidsplaner med det? Alltså det som fick mig att börja med YouTube var att jag vill inspirera folk utifrån min träning och utifrån mina vloggar kanske. Alltså vad jag än gör. Jag vill inspirera andra kanske till att göra någonting bra utav det. Och mina framtidsplaner, ja alltså att folk kan titta tillbaka på mina videos och inspireras och kanske utföra en övning eller två från mina träningsvideor eller att de lär sig någonting av mina videos typ. Okej, 2. Var hittar du din motivation till att träna och ge oss tips? Min motivation till att börja träna är att alltså när jag var liten så gillade, alltså när jag började gymma så var det inte kul att gymma. Alltså det var jobbigt att gå dit, men alltså jag kämpade och gick dit ändå. Och några år senare så är det en av de roligaste grejerna jag gör idag liksom. Folk går på yoga för att bli lugna, men jag går till gymmet för att lugnas ner. För alltså när man tränar så fokuserar din hjärna på andra tankar än vad de gör när man är hemma bara. Så jag tycker att det är ganska bra. Fortsätt. Fråga 3. Ja. Hur gammal var du när du började träna alltså ordentligt? Jag var 14 år när jag började på gymmet. För jag kommer ihåg att det var typ en åldersgräns som man inte, alltså att föräldrarna behövde vara med och träna för att man var för liten. Men jag kommer ihåg när jag var 14 så fick jag börja träna själv och då kände jag mig som en vuxen. Vad jobbar du med? I sociala medier så är det ju bland annat samarbeten. Och så kan jag även jobba extra på dagis. Vilken är vi på nu? Fråga 5. Röker eller festar du? Nej, jag röker inte och jag festar inte för jag tycker inte att det är en bra kombo när man tränar. Såklart kan man göra det, men för mig så funkar det tyvärr inte. Nummer 6. Hur länge har du tränat? Hela mitt liv, men när jag var liten så gick jag på olika sporter som handboll, fotboll och cheerleading. Och nu när man börjar bli äldre så växer man typ ifrån det. Jag säger inte alla, men alltså jag gjorde det. Och då tyckte jag om att slösa min tid på gymmet. Fråga 7. En sak du aldrig skulle kunna leva utan? Min familj. Ja men vad fan skulle jag gjort utan dem? Ja men det är sant. Jag skulle inte levt. Okej, fråga 8. Drömyrke och varför? Jag vill bli advokat. För att jag tycker att det jobbet är väldigt spännande. Och jag vill kunna gå till jobbet och känna, fan vad roligt det ska bli att gå till jobbet idag. Alltså jag vill tycka att det är roligt att gå dit och även tjäna bra pengar. Fråga 9. Är du ett förhållande? Vad menar du? Alltså jag vet inte om jag ska gå ut med eller inte. Så jag tycker att vi ska återkomma med den frågan nu. Ja, det här är sista frågan. Ja. Nummer 10 alltså. Jag bor i Stockholm. Vart i Stockholm? Ge mig din adress. Nej. Jag kommer inte komma ut vart i Stockholm jag bor. Men i den här kanalen så tänkte jag mest lägga ut träningsvideos. Och lite vloggar när jag gör speciella saker. Jag skulle verkligen uppskatta ifall ni gillar den här videon och om ni kunde prenumerera. Jag vet inte hur man uttalar det här, men tack för att kolla på den här videon. Vi ses snart igen.